mer info. Det intressanta här är ju då att de har ju identifierat personerna här. Men tittar vi längst ner här nere, så det här är min teori, så står det search. Klicka på den så står det search. Och då är det här en lokalt ID i deras primussystem. Så den här gubben borde ju då kopplas till en VIA. Då får vi, precis som för Daniel här, då får vi alltså ett digitalt museum koppling, kulturen av objekt. Har vi det, så kan vi vandra bort till Wikidata. Och i Wikidata så kan vi då ha den här kulturen av objektet här nere. Och har vi kulturnavobjektet i den, så har jag gjort en mall. Så att man kan då stå här och så kommer den att skapa det här. Så då lägger man bara in digitalt museum, då läser den mallen ifrån Wikidata och så länkar vi tillbaka. Och i det här fallet så har du en bild här för personen och sen har de bara ett objekt kopplat. Och det är det man ser också i kulturnav. Att går du bort hit och kollar så är det en institution som har kopplat en bild. Men de har ju en post för den, och det är den posten vi lägger in i Wikidata. Idag är det jättebökigt tycker jag för allting utom det som är dataset VIAF. Så kan jag nu gå in och titta på den här bilden med föreläsarna här. Är det någon av de här gubbarna här som har ett VIAF? VIAF på sig. Så skulle vi kunna hitta det, och det borde de ju ha här va. Harald Järne, det är liksom halvkända gubbar. Och då så betyder det att man går till herr Järne och kollar. Och så har vi tur så finns det en. Det fanns det inte. Jo, det fanns det. Här, och då hittar vi på herr Järne. Hittar vi BIAF. Och då heter han alltså sådär. Och då går vi bort till det här och så går vi till datasättet då, trodde jag. Och så går man till, inte dit, utan man går till dataset VIAF. Så, och så trycker man in, jag är inloggad nu då, så trycker man plus. Kanske sök, och söker man fram gubben då. Trodde jag. Harald Järne. Så. Då ska vi alltså ha den gubben då. Och då blir det en proposed. Och då får ju han, när den blir proposed, så får han ett ID. Så då brukar jag vara så fräck och lägga in det ID:et och hoppas att någonting händer. Oftast gör det. Nu ska vi se. Och så går vi till och sen får man då säga till folk i på Gävle museum då, att de kan koppla. Så nu är kulturen av grejen är bara temporary. Och sen så brukar man lägga till katalog här.
Persons VF heter det helt pedagogiskt. Så. Och då om man går upp och tittar icke inloggad som jag, då står det här att den här is not yet published. Så då väntar vi på den. Den ska publiceras och när den har publicerats och de har knutit den, då kan vi lägga in motsvarande mall då i artikeln som vi gjorde på Daniel. Här. Och han kommer ju även upp där nere då. Men den här tycker jag är ju fel. Jag har inte orkat brytt mig att ändra. Men den går ju till en nördsida. Det man kan förstå här då. Jag gör det. Här klickar man tills man blir klok. Activity kanske. Harald Järne har jag gjort nu då. Och då kan man se att här min Spangenberg är nu publicerad. Och då betyder det att Spangenberg inte har fått någonting påkopplat. Det som vi gjorde nyligen var Anna Lind. Och Anna Lind har då postmuseet kopplat på här. Så när jag sagt till Nordiska som har på Anna Linds, det finns en sån här blomgrej där någon var skjuten. Ja, så är det. Men det borde kunna gå att få fart på det här lite mer. Och politiker är ju ganska intressant för det är ju hela landet så det blir ju massor med museer va. Och politikerna är väl också rätt bra dokumenterade. De är väldigt bra dokumenterade i vilka motioner och sånt de har skrivit. Och det kan ju också vara intressant med motioner skrivna om den lokala spårvagnen eller gubbarna. Ja, man förstår ju vad de hade för problem. Det var ju de motionerna de skrev, gissar jag. Ja, så var